Välkommen tillbaka till Dyrs Garage. Monster Service. Kan man säga så? Monster Service? Ja, det kan man. Vi ska göra en stor service på Volvo V70 från 2000 till 2008. Sättet man gör det här på är likartat för alla Volvo-bilar och för alla andra bilar också. Så att det här är inte bara för dig som har Volvo. Vi har kommit till avsnitt nummer 2, om jag har räknat rätt. Nämligen tändstiften. Och tändstiften, de ser ut så här. Nej, det gör de inte. De ligger inuti. Så, ser de ut. På den här modellen så är det 5 stycken tändstift. Normalt sett är man har en 4-cylinder i motor, 6 eller 8, men Volvo har 5. För enkelhetens skull. För att kunna byta tändstift så behöver på en Volvo i alla fall. Och man behöver en tändstiftnyckel, det behöver man på alla bilar. Och det har jag här. Och det är den tunna varianten av dem. Den behöver man. Och så behöver man en förlängare. Och en sån. Då har vi den biten klar. Just på Volvo så behöver man en sån. Den behöver inte vara så lång, men det är lättare om den är lång. Och det är alltså en klamm. Vad heter de? Spännklämma, klamma. Jag kommer aldrig ihåg vad den heter. Spännband. Klämband. Ingen aning. Det är i alla fall en 7. Och så behöver vi en sån här liten kille. Och kan man ta vad som helst. Men nu råkar jag ju ha en sån här. Och en T25. Och vi ska inte orda så mycket mer om det. Utan vi bara gör det. Tändstiften, men behöver man byta varje 5000 mil skulle jag säga. Jag vet faktiskt inte exakt vad serviceintervallet säger. Men jag tror det är någonstans mellan 4 och 6 000. Så att jag gissar på 5000 mil. Okej. Då tar vi bort den här. Och den är lite... Det här är ju specifikt för den här Volvo-motorn. Ja, det gäller alla Volvo-motorer om det är 5-cylindriga. Och vi gör så här. Vi tar bort den här först. Och det är inte för att det behövs. Det är bara för att det är lättare att komma åt. Ska ni bara se var jag har satt den för någonstans. Ja, då var det ju från andra hållet. Då kunde du ju kvittat ju. Jag brukar sätta de här spännklammarna så jag kommer åt den härifrån. Jag tycker det är lättare för att slipa med den här vattenslangen. Men det gjorde jag tydligen inte förra gången jag satte dit den där. Så, då har vi släppt på den. Ska jag hitta något att stå på? Jag är för kort. Man kan ha ölbackar till mycket. Bland annat att jag står på. Här nere sitter det också en. Det är svårt att se. Ja, det ser man inte. Nej, man gör inte det. Men den sitter där bak på i änden av det röret. Och det är därför jag har en sån lång sån här. Det är lättare att komma åt helt enkelt. De här går ju väldigt lätt och fint för jag har haft borta dem en gång tidigare. Och när jag tar bort sådana så smörjer jag alltid in dem med fett och kör dem ett par gånger fram och tillbaka. För så vet jag att det funkar till nästa gång. De två. Vilka? Den. Och den. Ett tork 25 år. Så. Bara släppa lite lätt på den. Så. Lägger vi den där uppe och så lägger vi skruvarna på den. Så. Upp med den där. Och så kan vi dra ut den. Och så kan vi dra ut den. Så. Då var den ute. Då ska vi ha locket här till tändstiften, eller där tändstiften sitter, ventilkåpan eller vad du ska kalla det för. Och jag ska bara ta en lite större än den här för nu kommer jag åt lite bättre. De här uppe är Torx 30. Så.
Men det är någon gris här som har spillt olja. Undrar vem det kan vara. Hej, Smulan! Vi skyller på henne, va? Ja. Nu är det bara att plocka bort tändspolarna. Och till den som undrar varför sitter de inte i ordning, nummer 11 sitter där. Det är för att de här plockade från olika bilar. Eller rättare sagt, det spelar ingen roll var de sitter. Var de sitter. Så. Och så pluppar man upp den. Plupp. Nu är det lite geggigt här, som sagt. Innan man tar ut tändstiftet så tar man bara blåser ner i hålet. Det kommer inte ner skrot i hålet för att de där sitter ju i vägen. Men det kan vara lite vatten eller något som står där nere. Så om du aktar kameran lite bara. Skulle det ligga skrot där nere om någon outgrundlig anledning. Om man tar ut tändstiftet så ramlar skrotet ner i motorn. Skrotmotor, nej tack. Passa på att torka ren de här. Det blir ju ofta lite kondens här. Så. Och så har en tändstiftnyckel. Åh, det är någon som har spänt de här för kung och fosterland. De här ska spännas 30 newtonmeter tror jag det. Och det är inte mycket alltså. Det är ju ett stålstift mot en aluminiumstopp. Det är helt hål i huvudet att spänna den. För kung och fosterland. Det ska nog hålla tät ändå. Det här stiftet har en lagom färg. Det är lite nötbrunt där. Det är lite slitet. Men i stort sett ser det rätt okej ut. Men vi byter den då. Nu med den. Kolla alltid så att det finns ett avstånd här emellan. Avståndet är det avståndet som det är från fabrik. Men ibland så kan de ha fått en smäll här och då sitter den här mot den här nere och då funkar inte det stiftet här. Kör du försiktigt ner. Så liksom till att det tar gänga, det känner man. Och inga luftverktyg och sånt halloj här. I alla fall inte i min bok. Meter. Hur vet du det? Jag känner det. Aha. Man skulle kunna sätta på en momentnyckel, men nej, jag bryr mig inte om det. Så. Där. En liten pappastuss där. Ska du inte ligga? Så. Och så på med den igen. Man skulle kunna plocka av den där övre baren. Men det gitter jag inte. Så. Det är inte mycket spänning som ska till på de skruvarna. Då har vi bytt nummer 1. Nu är det bara nummer 2, 3, 4, 5. Och det behöver vi inte spela in. Utan jag plockar upp dem där. Blåser rent. Byter dem. Sätter tillbaka det. Och så skruvar jag ihop den igen. Nu har jag plockat ut alla tändstiften. Och det var faktiskt lite av en pärs. Därför att den här bilen har stått utan tändhattarna på. Eller vad heter tänd... Det heter faktiskt tändhattar. Det var någon som skrev det innan. Och att det hette inte så. Men det gör det. I alla fall på en moped. Men här heter det tändspole för att spolen sitter på den hatten. Glöm det, lång historia. I alla fall.
Jag har plockat ut stiften och satt dit nya. Och jag vill bara visa dem. Jag har de här. Man ser, de är ganska... Alltså de, nu är de ju fula på utsidan, men det har ju inte så stor betydelse i och för sig. Men elektrodavståndet är alldeles för stort på dem. Så att de är ganska sled. Det var länge sedan de byttes, de här. Men nu är de bytta. Det man får tänka på... Vänta den. Det man får tänka på när man blåser rent här... Kommer det upp mycket vatten här så kan själva tändstiftet sitta fast i hålet då. Och det vill man ju naturligtvis inte göra, eller att det ska göra. Så att blås ren ordentligt. Ja, egentligen är det ju bara det. Så att då trycker vi dit de här igen. Så. Och så ner med det. Där. Och så där. Och så. Där. Så sätter vi dit de små skruvarna. Jag saknade sen, men jag hade ett litet lager. Sådana här skruvar har ju en speciell skalle. De vill man ju inte gärna vara utan. Så när jag är på skroten passar jag på att plocka på med ett gäng. Skulle man kanske förnickla de här skruvarna? Försinka dem och sånt. Likadant här, låt dem ta gänga. Det är ju inte lika känsligt om någon av dessa går sönder. Men det är ju helt onödigt. Så. Det tar emot att inte spänna dem så här. Det brukar man ju alltid göra. Men det ska inte sluta tät det här, så det är ingen fara om man spänner ena sidan först. Det sitter ändå. Då så, då var det klart. Röret. Kom här. Ett litet tips. Jag sa det redan innan, jag ska säga det en gång till. Ta av dem här. Spraya lite olja där. Skruvar de in, skruvar de ut. Och det är en sjua, så att jag brukar göra så här. Jag tar lite olja där. Och lite olja in där. Så. Så. Och så bara torka bort överflödet. Så, nu blir det mycket, mycket lättare att skruva dit. Jag bara kommer ihåg sätta på den där nere också. Lite väl stor. Så. Och så ner med slangen här. Kanske skulle du bara sätta den där åt andra hållet i alla fall. Det var ju inte så tokigt här. Så. Så, ner med den slangen där. Och här bak är det lite mer besvärligt. Så här måste man verkligen se till att slangen kommer ner. Ordentligt, så. Och att spännbandet sitter jämnt hela vägen runt. Och det gör det nu. Så då spänner vi det. Så. Och så denna. Känns fett konstigt att spänna den från detta hållet.
Men jag ser också vitsen med den då. Så, då var den på. Nu har vi bara två skruvar kvar. Så. Då är det bara att spänna fast de två. Så. Och nummer dos. Så. Så, nu har vi bytt tändstift. Så nu drar vi igång den, se om han startar. Det hoppas jag verkligen. Lyckat! Det här är supersimpelt. Väldigt, väldigt enkel operation. I stort sett så kräver det Torx 25 till de två, Torx 30 till de åtta, slangklämsmejsel 1, 2, bort med dem. Ut med tändstiften, kräver en tändstiftsnyckel av den lilla varianten med en halvlång förlängare. Det enda som är noga här är att du måste se till att blåsa rent för vatten och damm och sånt. Den här var det ganska mycket vatten i och det beror ju på att när jag köpte den här bilen så var den ju delvis nerplockat och stod ute på en, inte en åker, men den stod utanför. Och det måste ha regnat när för det var massa vatten där nere. Så att det är det normalt sett inte, för tändspolen skyddar ju och den här kåpan skyddar ju. Så normalt är det inget vatten, det kan vara lite kondens så, men inte så mycket, va? Så att ja. Detta är supersimpelt. På en skala till 5 så är detta 2 max. Om ett är lättast alltså. Då blir det jobbigt här. Yes, yes. Det var allt för denna gången. Allt för del nummer 2. Del nummer 3. Då ska vi byta växellådsoljan. Som sitter här nere. Eller rätt sagt, växellådan sitter där nere. Oljan är inuti lådan. Och den ska ut. Och sen ska den in igen. Och detta är en manuell låda. Så det tar vi i nästa avdelning. Ha det gott så länge. Ses vi snart igen. Hej då.